Jag ska lösa den här ekvationen. Det jag gör då är att jag tittar på logaritmlagarna. Och så ser jag här log 10 gånger log 3. Här har jag log x gånger log y. Det kan jag skriva ihop som log x gånger y. Så istället för högersidan så kan jag skriva så här då x är lika med lg10 multiplicerat med 3 som är 30. Och om lgx är lika med lg30, ja då måste x vara lika med 30.